och tala med arkitekten Thomas Sandell. För ja, vi funderar ju inte särskilt mycket över varför husen vi bor i och samhällena vi rör oss i varje dag ser ut som de gör. Samtidigt så är det ju faktiskt så att hus kan väcka otroligt starka känslor. Och det ska vi tala om idag. Några alldeles särdeles fula hus, enligt den allmänna meningen. Välkommen, Thomas Sandell. Eller, ja. Eller vackra för andras. Eller hur, precis. Det är väl det som är knäck. Vad är fult och vad är snyggt? Exakt. Mm. Men kan man börja i det här, varför väcker hus just så starka känslor? Nej, ja, alltså jag tror att alla förändringar väcker känslor. Och det är så, och speciellt när det kommer i din närhet, alltså någonting du ser varenda dag. Då tror jag att man kan, då reagerar man. Också, positivt eller negativt? Också kanske därför att ett hus bygger man och det är ändå tänkt att stå där. Helst ska stå i 100 år, minst i 100 år, gärna längre. Är det grundregeln, 100 år i livscykeln för ett hus? Ja, det tycker jag. Det är en bra regel. Ja. Men hur har vår syn då på vad som är fult och vackert? Jo, när man kan säga att om man hoppar tillbaka lite grann i historien så vi kan börja med 1700-talet. 1700-talet var vi jättemoderna. Allting var nytt, ut med den gamla medeltiden. Vi skulle in liksom med det nya. Det blev siligt, vackert och ljust. Männen klädde sig i rosa dräkter, hade peruker. Sen kom 1800-talet. Då blev det liksom, då skulle vi titta bakåt igen. Då var vi inte speciellt moderna. Antiken blev modernt. Man började liksom titta på det, titta bakåt. Husen började likna lite grann drömmen om, som såg ut i antiken. Sen kom 1900-talet. Jättemoderna igen. Nu är vi inne i 2000-talet. Nu får vi se vad eftervärlden kommer ge oss för betyg. Och hyfsat konservativt, är det satsar du mest på det? Ja, alltså jag tror att det finns ju massa, det finns ju någonting, det finns ju arkitektupproret och massa sådana grupper på Facebook som är oroliga över att det byggs nytt. Man vill helst att det ska se ut som det gjorde förr. Nu byggs det ju inte någonting som ser ut som förr, utan det är ju... Men alla får bygga som man vill. Ja, vi får återkomma till det där, men vi ska ta en titt på tre byggnader som väckt alldeles särskilt starka känslor. Och ska vi börja med det som en gång var arkitekternas egen skola. Exakt, det här själv i Stockholm. Ja. Och den ligger på Östermalm i Stockholm. Ja, och, Östermalmsgatan, och den här byggdes 1968, stod den här klar. Och det här var ju väldigt, det här var en byggnad som skulle vara väldigt pedagogisk. Eleverna skulle förstå hur ett hus är uppbyggt. Det finns inga undertak, utan alla ventilationskanaler, all el är synlig. Och konstruktionen skulle vara väldigt, alltså, pedagogisk och synlig. Och den här stilen kallas för brutalism. Och det här huset har ju växt väldiga känslor. Det har ju valt i Stockholms fulaste hus många gånger som helst. Men idag börjar man titta på det här huset på ett litet annorlunda sätt. Nu tycker många att det här är ett coolt hus. Och jag kan säga att jag tycker att det är rätt coolt. Och nu har det faktiskt också blivit byggnadsminnesförklarat. Ja, och om du då ska förklara då, för det var ju faktiskt bara för några år sedan som folk röstade fram det här huset som det fulaste. Ja. Vad är det som är fascinerande och vackert då? Nej, men alltså huset har ju en väldigt, alltså, otroligt enkelhet, och den är väldigt, alltså, tydlig i sin arkitektur. Man ser väldigt, som jag sa, det väldigt, väldigt noga här, man ser de här bjälklasskanterna med betongen, och sen har man fyllt is, men den redovisas väldigt tydligt. Men om man då tittar på det här huset från andra hållet så är det faktiskt väldigt elegant i sin fulhet. Alltså det är fina koppardetaljer, det vänder sig mot den här kyrkan på andra sidan på ett väldigt jättefint sätt. Och det här är ett fulsnyggt hus. Och det här kommer att ta lång tid att acceptera det som är riktigt modernt. Ja, så att den här byggnaden kanske till och med kommer att visas upp och hyllas som ett riktigt verk. Jag är helt säker på det, att när vi står här om 20 år så kommer vi att applådera det här huset än mer än vad vi gör idag. Ja, precis. Vi kanske ska tala om vem arkitekten är också, Gunnar Henriksson. Gunnar Henriksson, ja. Som sen blev stadsarkitekt i Stockholm också. Ja, så han har haft mycket inverkan på hur det ser ut. Ja. Trevlig farbror. Ja, det är mycket farbröder när man tittar tillbaka i arkitekturhuset. Ja, det är ju det faktiskt. Ja, då går vi vidare och tittar på ett annat hus som har väckt mycket känslor. Ja, det här är det huset som också har blivit valt i Stockholms fulaste hus hur många gånger som helst. Det är Peter Celsings kulturhus från 1974, står det klart.
Och då blev det väldigt kritiserat där, varför vi inviger ett hus som inte är klart. Här finns det heller inga riktiga undertak. Allting är också synligt här. Men det här var ju Peter Sällsing. Det här var en stor arkitekttävling som Peter Sällsing vann. Och hans idé var att nu ska vi bygga en bokhylla som visar upp Stockholm och all kultur som vi har, med jättestora skyltfönster, ungefär som man hade gjort en butik. Och det här var också en idén bakom tävlingen också, att göra en sorts någonting annat än att kommersialisera Stockholms innerstad. Så därför gjorde man kulturen var viktig. Och den visuella effekten, om man besöker Sergels torg när det är mörkt och tittar upp, får man den? Absolut. Alltså det är väldigt, jag tycker det här är ett jättefint hus. Och det här tycker jag, det är faktiskt det senaste huset i Stockholm som är riktigt, riktigt modernt. Och då ska man komma ihåg att det är från 1975. Ja. Och beskriv mer liksom detta, hur man kan tänka då. Jag känner på mig att det är ganska många som sitter där. De är redan lite arga ifrån arkitekturskolan där. Ja. Det här är väl ändå inte snyggt. Ja. Nej, men det, alltså det här, jag tycker att just själva innehållet här är väl att man vänder sig utåt. Man visar upp det man har ut mot stan här. Och man kan också säga att det här var också... Det fanns en idé från gamla stadsplanerare att Sveavägen skulle gå hela vägen fram till Stockholms slott. Och det här var en debatt som rasade väldigt mycket. Och just i den här tidsepoken, då, vi hade haft 1968, så bestämde man att nej, det där med axeln från slottet ute i Haga, det var inte alls viktigt. Nu sätter jag stopp för den, Peter Sällsing. Jag drar ett streck här. Ja, det var ju vänder väldigt... liksom det här. Ja, det var väldigt politisk handling. Väldigt politisk handling, kan man säga. Var det bra? Hade du velat ha kvar den där axeln? Alltså det fanns förslag som kom nummer två här som gjorde precis det. Jag hade kvar axeln som också var ett väldigt fint förslag. Bengt Lindros bland annat och Leonie Geisendorf som gjorde det förslaget. Skitfint också. Men jag tycker det här är ett fantastiskt hus. Och det här funkar ju verkligen. Hela läsesalongen där nere är ju väldigt använd. Hur viktigt är funktionen när man bedömer det som är vackert? Just i det här fallet så var ju funktionen väldigt viktig. Och den funktionen finns ju fortfarande kvar. Det är ju kulturen är viktig. Så det jag tycker var bra. De som tycker det här är svårsmält, så ska vi gå in på Stockholms stadshus också. Stadshuset, det var också... Var det också? Ja, det var det. Alltså man hoppar tillbaka historien. Vi hade stått här i början på 20-talet och bläddrat i Stockholms-tidningen och Dagens Nyheter och sådär. De dagstidningar som fanns då. Så hade vi hittat massa insändare av hur fult det här skulle bli. Hur det förstör Stockholms vackra siluett. Det är för dyrt, det är för konstigt. Den här vackra platsen, varför bygger ni det här för? Och sen så blev det också kritiserat för att det var för gammaldags. Det var för omodernt. Då ska man tänka på att det här stod klart 1923. Samtidigt som den tidiga funktionalismen, alltså totalt annan byggnadsstil, hade börjat göra sig gällande. Corbusier till exempel gjorde sina villor samtidigt som det här kom. Så man förstår att det fanns också en kritik mot att oj, det här ser ut som det är 100 år gammalt när det är nytt. Men det måste man ju säga att det här är ett fantastiskt hus. Och det är Ragnar Östberg som har ritat det här också. Vad är han inspirerad av? Ja, men han har inspirerats av alla möjliga saker. Han har varit i Venedig, han har tittat på islamsk arkitektur, han har blandat massa saker och också på äldre svensk byggnadskultur och blandat allt det här i sin egen hjärna till det här byggnadsverket. Men hade man lyssnat då på alla nej-sägare så hade det här huset aldrig blivit av. Mm. Det ska man komma ihåg när debatten råder om att alla ska säga nej till allting. Men så finns det några liksom nyckeltal för att det ska bli vackert, om inte för stunden så någon gång i framtiden? Nej, men när vi var förra veckan, eller för två veckor sedan, så var vi gjorde ett reportage ute i Södra Ängby. Och då sa ju mäklaren där att de husen i Södra Ängby som då gjordes på 30-talet idag, så de kommer knappt ut på marknaden för att de är så otroligt populära. Så det tar ju 50 år kanske, 40-50 år innan det liksom accepteras. Ja, när byggdes arkitekturskolan där som vi tittade på? 1968 står den klar. Så... Ja, det är bra precis. Ja, det är bra. Ja, men nu är det ju lite hippt igen. Nu börjar ju, ja, men samtidigt, om man då tittar på det här, du nämnde arkitekturupproret, så där hävdar man ju någonstans att man borde bygga mer. Jo, men jag menar, absolut, det är fritt för alla att bygga klassiskt, men man kan ju konstatera att det byggs ju, det är ingen som bygger det som arkitekturupproret vill att man ska bygga. Det kanske säger någonting också.
Där gjorde du ett politiskt inlägg. Ja, det gjorde jag. Ja, tack snälla Thomas Sandell. Vad håller du själv på med för projekt just nu? Nej, men vi håller på med vi deltar lite i Kirunas flytt och vi gör lite något hotell i Kalmar och vi gör lite hus lite här och där. Mm. Ja, tack så moderna mycket. Moderna hus. Moderna hus. Ja, tack så mycket i alla fall. Ja, tack.